Tjena, vi är hos Xpeng här och där har de ju inte bara delbilar utan också såna här knäppa saker man kan liksom åka runt på. Det här är alltså en resväska från Airwheel som man också kan köra på. Både framåt och så bromsar då såklart. Och så tar man båda så åker man sakta men säkert lite bakåt. Det här är skitdumt men också ganska kul. Det är väldigt roligt. Så att nu drar jag med den här. Hej då!